Så han körde skitdåligt alltså. Jag ska klippa bort. Oh. Luktar så här pickles i bilarna. Känner du? Inlagd gurka. Kolla här inne i alla handen. Han sitter rätt i spårvalen till Bmw. Genom kurva 1. Fast radien. Genom hela svängen. Tajt på Apex-kontning, kvar i radien. Låt den driva ut någonstans mot tredje där, även mot höger sida. Fjärde växeln blir tredje, in i Paris-kurvan. Följ konturen av den här lilla asfaltsplätten till att börja med. Inte för snabbt ut, det är lätt att vara för lite het ut ur Paris. Rikta er ut mot den senare delen av curbsen, de ljusare curbsen. Lite nyans brukar vara lagom att släppa lite gaspedal in i högfarten. Positionera er så att inbromsningen här blir så rak som möjligt. Release, instyrning och vikten att blicken är långt upp mot yttre tangering. De två vanligaste felen här är utgången ur Paris och utgången ut ur Chicago. Det blir lite snabbare. Bra grundläggning. Ja, det är jävligt kort bana. Men det går fort, eller hur? Efter en hastighet vi åker på långa rakan, väljer bromspunkt. Fyran blir trean. Mjuk fin instyrning. Första delen här är ganska tuff. Säkerställ rotationen från apexpunkt. Släpp ut till 1,5 meter från gång. Acceleration, diagonal. Ja, han trycker på. Gör förflyttningen. Klar. Bra vid innan 100 meter skylt. Så att vi är redo för instyrning in i kurva 1. Tight på Apex, blick kvar i radien. Vi har 45 grader, exakt. Isligt mycket broms. Nedväxling, release. Vilken nedväxling? Jag körde trean. Fin utkast. Man kan lämna gaspedalen en aning. Då känner man att framhjulet har bättre rotation. Släpp ut mot den senare delen av Apex. Eller av curbsen på utsidan. Acceleration, position då. Ganska nära gräskanten blir det enklare att övervaka inbromsningen ut på starten. Han vill inte trycka på, jag vet hur han gör det. Efter en hastighet vi åker väljer vi en bromsflott. Jag kommer 150. Nedväxling, mjuk release, instinkt. Forcera inte den här delen. Se till att komma tajt på Apex i utgången. Så han tre? Ja. Broms, nedväxling, release, instyrning, gasstöt genom sväng. Se till att träffa Apex ordentligt. Gasstöt genom mjuk vind. Broms när bilen är stabil. Bra Alex, inget stressande. Viktigt när vi går från sväng till rak vind. Backa av en aning, säkerställ rotationen, släpp ut. Är du för snabb där, märker du det? Yes. Följ ditt spår ordentligt. Håll inte för het för tidigt i sväng. Broms. Nedväxling. Release. Instyrning. Kom med mig i den här linjen. I väg. Jag hade komfort nu då. Säkerställ då, blicken långt ner mot raksträckan. Och det är lämpligt att se båda bilarna lite snabbt.
härifrån, acceleration. Nu då, bilen vet, blinka höger, ut på gräskan. Blinka höger, perfekt. Robin, tar du på mig, vänta. Så plockar vi med de två sista bilarna. Fan, det gick fort va? Vi går inte ner till stillastående, vi ligger inte med broms. Vi tar med oss dit och grå bil. Var det bra eller? Tryck den på bra. Den går bra. Och så kör vi. Ska jag vara efter? Nej, titta. Och svart bil, du går in längst bak självklart. Ska jag gå längst bak? Längst bak, ska vara längst bak. Perfekt, så kör vi igen. Nu ska jag pressa, vem är den där? Vem är Anders? Nej. Ska... Använd lite längre, det är bra att svänga lite mycket. Men han tyckte det var bra. Ja, alltså. Ja, det var bra. Men möjlighet. Ja, ganska snabb ut, men du löser det ändå bra nu, det gillar vi. Du har fart igenom sväng, så kom broms. Ni har en slit på broms in här. Han är vita dödar oss. Kom med mig nu. Ja, jag kör en dålig. Ja. Det är jättebra, det är 100% jättebra. Kom igen, Mitch. Kom igen. Nej, jag tror inte det. Jag tror att du toppar sig. Han dödar oss, vita. Kom igen nu, vad fan. Kom igen, kom igen. Sänka bara. Den lilla där han. Jag tror inte blev bra va. Ja, bror, då han skrek alltså. Ja. Oh, shit. Efter operation, runt, sitta ner i position. Upp, hitta höjd, ljud, infyrning, gas, höjd i front. Tack, sen är det här gör bra. Alltså jag möter verkligen bilens gräns. Den här. Vi kör två var. Han visste mitt namn, mamma. Du vet, jag var erbjuden att gå i rallyskolan när jag var 16. Min farsa lät inte av mig. Han bara, jag vill inte, du ska dö i en bil, sa han till mig. Jag bara, du vet, invandrarföräldrar. Eller hur? Rallyskurvan.